Mange Lundberg gick av. Vad fan ska du? Du går åt fel håll, Gurra. Jag bara, nej, vi har delat en buss. Känns det? Taggad? Alltid. Vad hoppas du på idag då? Ja, det känns som att oavsett hur det går så känns det bra. Är det förlust så är det förlust. Då, ja, det gör mest. Då är det inte alls svenska, men det känns som att det är ja, precis. Så känns det. Så att, går du precis vid Nybackaskolan, bakom Nybackaskolan? Ja, ja. Ja, vi har ju en plåt. Minus. Ja. 5,5 år sedan sist. Ja, just det. Bronsen där tänker du på, eller? Ja. Ja. Nervöst? Nej, inte särskilt. Inte så mycket försäsongsmatch mot ett lag i förorten. Vasalund, AIK, Tullinge. Syrianska, ja. Det är säkert kul. Ni har inte så höga förväntningar faktiskt. Man måste vara realistisk här och inse att ja, vi alltså... underläge. Ja. Men som sagt, det är spännande att göra något nytt. Men jag bryr mig inte så mycket om att svänga till ärligt. Har du Linus? Jag vet inte. Men, ja. Var han taggad eller? Tjena! Bra eller? Visst, fan skönt att se dig alltså. Älskar Flippers Bayern-filmen! Jag Bayern, man. Jävla bager som vi har. Ja, fan, nu krigar vi på läktaren. Ja, men man är på det och känner det bättre. Ja, visst. Nu kör vi, fan. Hej! Ensam morsan och farsan. Fem eller? Ja, fan, nu kör vi. Bättre. Bättre att ses. Flippa! Vi tar det, Anna! Nu kör vi! Kom igen! Som vanligt gör vi det. Gör vi. Hoppas på en grym bränning. Happy!
Okej. Okay. Jag var jävligt skraj för med den här uppställningen. Ett annat spelsystem, men vi står upp bra. Vi stressar dem. Sen är det ju tyvärr Tuborg som nickar till deras raggare. Går utom sina mål. Så det var ju inte direkt inlägg och mål. Och sen straffen, det är ju en jämnblödning av Nabil som tar det med handen där. Men efter är riktigt bra. Det var att köra på. Du tycker att vi står upp på läktaren då? Det är svårt att höra, men det låter bra här stundtals. Så tycker jag att det är sämre drag än jag trodde. Det är den här igen. Långsidorna är knäppt ut i stort sett. Men helt okej. Drömscenariot för andra halvlek då? Att vi får en tidig balja. Vi har 2-1 tidigt och gnagarna kommer bli jävligt grin. Jag får en utvisad, sen stänger vi matchen. Come on.
svårt. Ja, det är bra. Ja, det är underbart. Hur känns det att få vara med om det här och kriga fram det? Det är fantastiskt. Det är, se de här supportrarna glädjas så mycket, det går inte att få en bättre känsla. Och så får vi spela kvartsfinal och vinna derby är nog det bästa man kan göra. När straffen kommer, vad tänker du där när vi har fått chansen att komma tillbaka så snabbt? Ja, alltså vi är lite illa ute i början av matchen och de får ju in en ledningsboll. Och sen så får vi den här straffen och man håller väl alla tummar man kan att Kennedy ska sätta den. Och då vet man att det blir en annan matchbild om vi sätter den. Och han håller kylan och sätter dit den, så det var... Så att han inte blir sur. Kan du, han väntar bussen, Mats. Vi får ta någon annan gång helt enkelt. Snyggt 2-1 mål i alla fall. Tack.